3 upphöjt till 9 dividerat med 9 upphöjt till 3. Vi måste skriva om den här basen här nere i nämnaren så att vi får samma bas. 9, det är detsamma som 3 upphöjt till 2. Så vi tar och gör det. Då har jag 3 upphöjt till 9 där. Och här då så har jag 3 upphöjt till 2 upphöjt till 3. Så det blir 3 upphöjt till 9 dividerat med 2 gånger 3, det är 6. Så 3 upphöjt till 6. Och det här då använder jag potenslagen för division. Så det blir 3 upphöjt till 9 minus 6 som är 3 upphöjt till 3. Och 3 upphöjt till 3, det är 3 gånger 3 gånger 3. Och 3 gånger 3 gånger 3, det är detsamma som 27.